Hata sina ngali. Very good. Na kwa nini unakuja kuongea mambo ya urongo hapa hivi mbele ya koti? Who are you? What are you? Mimi ni afisa Where polisi. do you come from? Police station. Ja, det känns som att vi är någon sorts rättegångssal här då, Babben. Så nu får du förklara. Ja, här sitter ju då Lucy som är domare och så är det han som spelar polismannen som pratar med den rike mannens chaufför som spelas av Max, Mattias, som jag också har lärt känna här. För 2,5 år sedan så googlade jag innan jag skulle till Kenya för att se om det förutom då elefanter och giraffer fanns lite stand-up comedy, och det fanns det. Okay. Och då genom att jag fick bra kontakter där nere med resebyrån så fick här ser vi då Peter Sankale som jag träffade då. Och när vi hade fika en stund så sa han, fan du är kul, häng med ut på location-inspelningen imorgon. Och det var så det drog igång. Då lärde jag känna dem. Men vad är det för typ av program? Det är infotainment kan man säga. Det utspelar sig alltid i den här rättegångssalen och det är olika brott varje vecka. Det här har gått i 30 år varje vecka. De har aldrig, vid någon semester måste de bunkra upp i förväg. Och vad hade de, 30 miljoner tittare eller någonting? 30 miljoner tittare. Men vart kommer, vadå, pratar du svenska här? Engelska? Jag pratar engelska och jag skulle föreställa en holländsk turist som hade blåst då en rik man med att växla in falska dollar. Jaha. Det var en sån här bunt och det var bara dollar utanpå, så inuti var det blanks. Och så hade jag ihop med den här massajen då liksom gjort den här. För det är sånt som händer. Det är och så vill man varna för det. Ja, och då vill de varna för det. Kolla igenom hela bunten. Bläddra. Ja, precis. Men om du nu skulle åka tillbaka till Kenya, skulle typ folk känna igen dig då eller? Det skulle de typ göra. Nej, men det är inte sant. Det gillar jag. Du ska ut och vara rolig i det här landet också, i Sverige. Bara brudar heter showen, va? Ja. Hur skulle du säga att kvinnlig humor skiljer sig från manlig humor? Det finns ingen sån skillnad. Den är skillnad så finns det rolig humor och inte rolig humor. Okej. Ja. Men väljer manliga respektive kvinnliga komiker olika ämnen på ett sätt som man kan skilja dem åt? Nej, jag tycker inte det är så längre heller. För jag tycker att manliga komiker är med pratar om det privata livet. Och tjejerna går ut och pratar också om omvärld. För det var den skillnad man tyckte fanns i början. Men jag tycker inte det är kvar längre. Om vi tittar på mig, Karin Adelsköld och Elina Dyrje nu så ska ut, så kan man säga att Elina, hon har en helt egen värld. Hon har tvångstankar. Hon kämpar med olika sådana spörsmål. Hon har en nyfödd bebis. Hon liksom skämtar om lite grann det här när man sätter bo och träffar och det är svärföräldrar och lite den situationen. Karin har ju precis då gått igenom en skilsmässa. Hon har stora sågen framme. Hon är ganska vass och bitter och ändå så här slående snygg och hon är jävla fräck kvinna tycker jag överhuvudtaget. Och så jag då som bara komma in med min slägge och liksom slår på det jag tycker. Så där. Jag tycker vi är en kul kombination. Vi spretar åt olika håll så här.